Jasmin köper jackan med hur många kronor har priset sänkts med om vi skulle vara där. Så har vi från 2900. Nu är det 1900. Då är det 0, 0, 0, 1000 kronor. Med hur många procent har priset sänkts? Procent menar det. Avrunda till hela procent. Så när vi pratar om jämför eller sänkningen, och vi pratar om procent här, då pratar vi om skillnaden dividerat med det gamla priset. Eller värde brukar vi skriva multiplicera med 100. Därför vi måste ha procent. Om ni dividerar bara så får ni decimalform, men inte procent. Så har vi skillnaden, har vi räknat redan. 1000 dividerat med gammalt pris är ju 2900. Multiplicera med 100%. Då har vi. Jag gör direkt där. 1000. Eller bara 10, det går bra också. Dividera med 2900. Då har jag 0,34, så vill jag ha i procentform, så det är 34,48. Men avrunda i hela procent, så cirka 34% är har priset sänkts då.